när ett barn kommer hem om kvällen och möts av en vänlig famn. Så var det för mig att komma till Gud. Jag kände att där hörde jag hemma. Där fanns en plats i Guds stora rum, en plats som väntade på mig. Och jag kände, här är jag hemma. Jag vill vara ett barn i Guds hem. Varmt välkomna till Musikfredag. En programserie som vi ju har startat här i Missionskyrkan och som började för ett antal fredagar sedan. Och det kommer att innehålla många olika stilar. Och ikväll nu så ska jag och min käre, gamle, gode vän och kollega Bernt försöka att presentera också en gammal god vän som jag har, som inte finns hos oss nu, men Göte Strandsjö. Född i Malmö, och den här sången som vi började med, Att komma hem, det är nog Götes kanske mest spridda och kända sång. Han skrev den till en sångare och musiker som hade beställt den. Han hade beställt en sång utav Göte, men Göte skrev den till Arnold Ivarsson. Och jag ska läsa vad Göte själv säger om den här sången. Jag vet inte hur mina tankar flöt omkring, men plötsligt såg jag mig själv som liten en kall vinterkväll på väg hem från, och jag var frusen och hungrig. Jag hade varit ute och lekt lite för länge i kylan. Mitt hem var ett enkelt arbetarhem. Där fanns inget överflöd. Men där fanns kärlek och där fanns värme. Jag såg mig själv gå upp för trappan till tredje våningen i det hyreshus vi bodde. Öppnar dörren och så kommer jag in i det varma köket. Där står mor, lite bestört över att jag var så frusen. Hon hjälper mig av med kängorna, gnider mina fötter, pysslar om mig. Och så får jag smörgås och varm choklad. Jag kunde se mor och höra hennes röst. Och när jag satte mig, sen berättar Göte, då när han hör den här bilden, sätter sig vid pianot, så kommer den här melodin och orden som när ett barn. Så var det att komma till Gud, lika enkelt och lika självklart. Jag tycker vi tar den en gång till. Som när ett barn kommer hem om kvällen och möts av en vänlig famn, så var det för mig att komma till Gud. Jag kände att här hörde jag hemma. Det fanns en plats i Guds stora rum, en plats som väntade på mig. Och jag kände, här är jag hemma. Jag vill vara ett barn i Guds hem. Göte föddes i Malmö 1916, och som han sa i den här lilla texten så var det ett enkelt arbetarhem. Men det visar sig att hans far var mycket litteraturintresserad, och Göte berättar att där i hemmet där fanns
Tolstoj, där fanns Zola, där fanns Heidenstam, Victor Hugo och så vidare. Och det var en miljö som betydde mycket för den här lille pojken. Och han berättar att hans huvud var fullt av melodier redan när han var en liten parvel. Och en, ja, förmodligen den första sången som han skrev, den skrev Göten han var 8 år. Och den låter så här. Han har med den i en bok som han skrev för många år sedan som heter Drömmen om en sång. Och det här är Göte 8 år som skriver så här. God natt, nu måste du sova. Sov sött, min skatt. Klockorna ringa så dova. God natt, god natt. Typiskt Göte, han behöll den här tonen skulle jag vilja säga genom hela livet, den här enkelheten. 8 år här. När han var 15 år så kom han in på det som då hette Malmö musikkonservatorie. Det var då en privatskola. Det är det som har blivit Malmö musikhögskola sen. När han var 19 år gjorde han sin solistdebut. Och tänk att till och med Sten Broman sa att det där var inte så dåligt. Det var, ja. 1948, om vi hoppar fram sen, så blev Göte engagerad som pedagog här. Och det är ju intressant att se, för att hans far då tyckte att Göte, Göte trivdes aldrig i skolan. Han jobbade och började jobba som målare och så. Men hans pappa tyckte, han sa liksom då på den breda skånska som han förmodligen, att det blir aldrig något av den pojken. Han bara grubblar och det är för mycket tankar i hans huvud. Men han blev pedagog på Malmö konservatorie. Och där var han sen hela sin livstid. 1975 fick han professorstitel. Och jag skulle vilja säga så här, att även om Göte då befann sig i det musikaliska finrummet, så tappade han aldrig kontakten med det här enkla hemmet, med Philadelphia-församlingen i Malmö, med läsarsången och den tonen. Han var under många år organist och musikalisk ledare just i Philadelphia. Och han kombinerade då kyrka och musikutbildning på konservatoriet. Han kom så småningom att ha körer. Han hade körer i Philadelphia. Men han hade också en ungdomskör som han plockade ihop, kan man säga, på konservatoriet, som kallades för Kristna kammarkören. Ur den kören kom sen Nukören. Och varför heter det Nukören? Ja, det var så att Göte skulle göra ett radioprogram tillsammans med sin gode vän Bengt Roslund. Och då skulle de ha en del sånger där, och då höll Göte på och skulle skriva nya sånger, och då kom den här sången som heter Nu till. Han kämpade jättemycket med den, han skrev många melodier. Men sen testade han den på sin förnämsta kritiker och bästa kritiker, Ingegärd, hans fru. Och då säger Ingegärd, ja men den där blir bra. Och sen när han skulle ha ett namn till den här kören där i början av 70-talet, då kom Ingegärd på idén att han skulle kalla den för Nukören. Men nu ska vi sjunga sången Nu, Bernt, tycker jag. För att det är en fantastisk fin liten sång. Ja, Göte sa att han jobbade mycket med den här visan, och trots den enkelhet som finns i den så rymmer den oerhört, oerhört mycket, tycker jag. Vi
Vi väntar på lyckan, vi drömmer om vår. Vi hoppas på framtid och ljusare år. Men glömmer så lätt att stunden just nu är det enda vi har. Vi drömmer oss bort ifrån nuets besvär och hoppas att framtiden lycka oss bär. Men glömmer så lätt att stunden just nu är det enda vi har. Det enda vi har, det är stunden just nu, och den ska vi använda väl, kära du. Och lyckan vi drömt om, den finns bara här och finns bara nu. Göte har skrivit ungefär 600 sånger. I alla fall är det 600 sånger som är stimanmälda, som man säger. Jag kollade lite statistik och det visar sig att han gjorde ungefär 100 radioprogram och ett 50-tal tv-program. Och de där radio- och tv-programmen gjorde han ofta ihop med sin gode vän och vapendragare Bengt Roslund, som var producent på tv, SVT i Malmö. Och många sånger skrev han ju för sin kör. Men han gjorde också många beställningsverk och så här. Och Göte, han skrev också många sånger med texter ifrån textförfattare. Han har skrivit melodier på Nils Ferlin och på Gabriel Jönsson, men också på de här kända psalmförfattarna som Anders Frostenson och Britt-G. Hallqvist, Jan-Arvid Hellström. Men kanske den textförfattare som stod Göte närmast, i alla fall närmast rent i känslan, det var Bo Setterlind. Och Göte förde ett mycket, mycket nära samtal med Bo Setterlind i alla år. Och de diskuterade bland annat tonsättares och diktares ansvar. Inte minst ansvaret för hur ska vi kunna förvalta konsten och hur ska vi förvalta evangeliet. Och det här brottades de med hela tiden. Och Göte säger så här att Bo Setterlind var väldigt bra, för han svarade alltid direkt på brev. Jag behövde aldrig vänta in. Idag hade väl Bo Setterlind varit en väldigt bra Facebook-kompis förmodligen. Och så pratar de då om konsten och om evangeliet. Och så säger Bo Setterlind så här att ja, konsten har sin plats, men konsten räcker inte till för att frälsa. Men konsten är ett medium för evangeliet. Och så kunde då Bo Setterlind också skriva ganska enkla ord. Och Bo Setterlind säger så här att det finns människor som kan uppleva det komplicerade konstverket, men det finns andra som har svårt för det. Därför måste vi ibland välja de enkla orden, de enkla medlen. Och Göte själv, han säger så här: att skriva en enkel, sångbar melodi, det är för mig den högsta lyckan. En recensent skrev en gång att jag har banala tonfall. Låter jag en banal fras vara med, så är det medvetet. Ett nödvändigt penseldrag i den bild jag vill måla. Och nu ska vi lyssna till en sång som Bo Setterlind har gjort texten, och där Göte då har gjort melodin.
öppna din dörr för Jesus. Låt honom se ditt hus. Smycka ditt hem med kärlek. Fyll dina rum med ljus. Öppna din dörr för Jesus. Låt honom bli din gäst. Allting blir fri och glädje. Allting blir liv och fest. Öppna din dörr för Jesus. Låt honom se ditt hus. Smycka ditt hem med kärlek. Fyll dina rum med ljus. Öppna din dörr för Jesus. Låt honom bli din gäst. Allting blir frid och glädje. Allting blir liv och fest. Är det någonting som jag upplever när jag tänker på Göte och minns honom, så är det egentligen två ord som har fastnat. Och det ena, det är äkthet, och det andra ordet är enkelhet. Och jag vet ju att när Göte ville beskriva den kristna tron och ville beskriva livet, så var det inte alltid han kände sig riktigt hemma i den här frikyrkliga miljön som han var i. Han tyckte ibland att det blev lite för mycket utav Kanans tungomål och för lite utav verklighet. Och det är faktiskt så att Göte blev under en period på 60-talet, så blev han ganska omilt behandlad, inte minst i tidningen Dagen. Och Levi Petrus lär ha sagt att han var ungdomens förförare. Och det var lite grann när Göte skrev sån här sånger som var mer socialrealistiska. Jag står i mitt höghusfönster och tittar ner över Malmö. Och där ser han eländet och menar att som kristen så måste jag ta ett socialt ansvar. Han skrev en sång som heter Gator av guld. Passar säkert bra i paradis en gång. Men den jordens krets som jag lever i, den är kullrig och ganska så trång. Alltså, det handlar inte bara om att prata om det som kommer sen, himlen och så, utan vi måste ta ett ansvar här och nu. Och mycket kanske på den tiden i den svenska väckelsekristendomen var väldigt frånvänt det jordiska. Det har ju ändrats sen, och jag vet att Göte och Levi Petrus, de kramade om varandra på G72, hette väl mötet, det stora i Göteborg, det stora kristna mötet, och välsignade varandra där. Men på något sätt så handlar det om hur vi lever tillsammans, men också inte bara hur vi lever tillsammans. När det handlar om hans sång och musik, så handlar det också om hur man uppträder på estraden. Och så här skriver Göte i sin bok. Att få sjunga, att vara sig själv, det håller i alla situationer. Att acceptera sig själv med sina svagheter och förtjänster. Att ta det med gott humör om man gör bort sig. Att ge sig hän åt en uppgift man har utan att spara sig, utan att ge vika för svårigheterna.
Att veta varför man sjunger och vad man vill med sin sång. Att vara ärlig mot sig själv, sin publik, sin konst. Det är svåra läxor att lära, men det är nödvändigt att göra det. Och jag tycker det här är så fantastiskt bra. Och det kanske också då inte så konstigt att Göte fick betyda så oerhört mycket för många, många utanför kyrkan. Sångare som Siv Malmqvist, Östen Warnerbring. Många, många hade Göte som sin mentor och själasörjare skulle jag vilja säga. Ernst-Hugo Järegård. Så det var inte bara sångare, utan många människor kom till Göte och bad om hans åsikter, hans stöd, hans värme skulle jag vilja säga. Och han räckte till för oss alla på något sätt. Det finns en sång i Götes repertoar som jag vill påstå kanske är min favoritsång. Den skrev han 1970. Och den skrev han till en känd sångare inom pingstväckelsen som hette Göran Stenlund. Och den är faktiskt skriven till både Göran och hans fru Rut. Och det är så typiskt Göte som står i häftet här. Så står det så här. Kan sjungas som solosång eller körsång. En solist har naturligtvis större möjligheter än en kör till rytmisk frihet. Så här, Bernt, har du total frihet. En kör måste ju vara mer disciplinerad. I vilket fall som helst så måste sången sjungas på ett sådant sätt att åhörarna upplever den som ett direkt budskap. Ja, det är så typiskt Göte. Sången är Låt oss be tillsammans. Fälld och trött, och jag visste ej råd, men en vän sa till mig, du får tro på Guds nåd. Låt oss be tillsammans, det är tryggt att be, och jag tror att Gud hör vår bön. Låt mig vara din vän. Jag vill säga till dig samma enkla ord som min vän sa till mig. Låt oss be tillsammans. Det är tryggt att be, och jag tror att Gud hör vår bön. Ja, vår programtid börjar gå lite mot sitt slut här nu. Vi ska avsluta med en sång som egentligen kommer ur ett sångcollage, eller som Göte kallar den själv, en estradmusikal. Han skrev några sådana på 70-talet. Den här skrev han till Pingströrelsens sångledarkonferens 1974 i Skövde. Och den musikalen hette Herren känner det sina. Han skrev ytterligare flera sen, bland annat en som heter Gör dig inga bekymmer. Men Göte var också väldigt, väldigt intresserad av olika musikstilar. Han lyssnade mycket på klassisk musik, men han lyssnade också mycket på jazz, Duke Ellington och så vidare. Och ett av mina absolut största, eller en av mina största musikaliska upplevelser
med NU-kören som jag fick vara med och sjunga i under många år tillsammans med också min fru. Det var när vi var i Polen, i Gdańsk, i den stora kyrkan där, i Birgitta-kyrkan, där fackföreningsrörelsen Solidaritet hade haft sitt centrum, kan man säga. Ni kanske kommer ihåg där på slutet av 70-, början på 80-talet så var det en kamp mot kommunismen i Polen och kyrkan stod i bräschen där. Vi var där 1985 och sjöng i den här kyrkan och då sjöng vi en Duke Ellington, en sång av Duke Ellington som heter Freedom. Och då hade Solidaritet förbjudits 85. Ja, det förbjöds redan, det var ju en militär kupp 81. Vi står där och sjunger Freedom. Och det är alldeles fullsatt i kyrkan. Det var säkert 1000 personer där. Och jag kommer ihåg tolken när han skulle tolka den här sången om frihet. Är någonting viktigt. Och vi börjar sjunga. Då reser sig hela församlingen upp. Alltså det är en av de absolut starkaste upplevelser jag har. Och vi pratade mycket om detta sen, Göte och jag, att i det ögonblicket så kände vi verkligen att Gud var så närvarande i rummet, i kyrkan där. Och jag har tänkt på det att vi lever i dessa tider nu med pandemi och allt som vi upplever var tungt och svårt. Där i Polen var det många som led och hade det svårt. I Belarus kämpar människor runt om i världen, i Syrien och Jemen och så vidare. Att vi måste be Gud. Och att även om vi inte ser honom just här och nu, och vi ser eller hör honom kanske, så vet vi ändå och lita på att han är hos oss. Och Göte skrev då den här sången som vi återkommer till nu då och ska avsluta med till den här konferensen. Gud, du är här. I detta rum finns också du. Och fast vi inte ser dig eller hör dig så är du här just nu. Fast vi inte ser dig eller hör dig, så är du här just nu. Du ser oss som vi är, vår oro, ängslan och stress, och våra ambitioner att jämt vara bäst, trötthet, missmod, våra dolda tankar, du vet, du vet. Gud, du är här. I detta rum finns också du. Och fast vi inte ser dig eller hör dig, så är du här just nu. Vår framtid är en dröm. Vem vågar hoppas och tro? Du är den enda vägen till trygghet och ro. Tag oss, lyft oss, fyll oss med din glädje. Du kan. Fast vi inte ser dig eller hör dig, så är du här.
med den här sången så vill vi tacka för den här gången. Och du är jättevälkommen att få med nästa fredag på nästa musikfredag. Tack.